riktigt släpper ner halsen och inte är där och håller på och vänglar. Gå. Ja, det är jobbigt. Gå. Och gå. Följer han inte tygen där, du vet, då går han inte fram tillräckligt. Måste han fram ett snäpp till. Så, precis. Jag har helt rätt i det. Så får man göra när han inte bjuder.